Okej, klockan är 7 på morgonen. Vi befinner oss långt utanför Stockholm. Och här ska vi möta upp Leif GV Persson på en liten frukost. Leif har bara skickat några Google-koordinater och en tid. Det är liksom det är den informationen jag har. Kom in. Hallå. Hallå där. Varsågod och sitt. Ja, där har vi honom i morgonrock, Leif GV Persson, Sveriges andliga ledare som täcker löpsedlarna var och varannan dag. Idag ska jag äta frukost som honom, fika som honom, luncha som honom och äta middag som honom. Dessutom ska jag få delta på en av hans jakter och den blev betydligt mer dramatisk än vad jag trodde på förhand. Ja, det här blir ett dramatiskt avsnitt med mängder av skratt. Och i slutet kommer jag ge GV en överraskning som får honom i tårar. Påtagligt blir det. Men mer om det sen, för först ska jag lära känna GV under en tidig frukost. Och det var inte den enklaste saken i världen. Jag ska leva en dag som du nu, så då får jag ett smakprov direkt här på frukosten. Ursäkta? Då får jag ett smakprov direkt här av ditt liv här på frukosten då. Ja, precis. Men får jag vara så fräck att jag tar... Ja, men det tackar fan för det. Det står ju inte där för att du ska titta på det, utan ta nu. Men det är ofta ägg och bacon som gäller för dig till frukost. Jag brukar veta det. Vad är det annars till frukost som gäller för dig? En vanlig morgon? Jag har en kopp kaffe typ. Ja, det är så. Mm. Det sägs alltid att frukost är så viktig. Men när jag träffar folk som är på olika sätt framgångsrika så har de en sak gemensamt. Det är att de skiter i frukosten. Ja, ungefär så. Och vad jag förstår så är det jakt som står på agenda. Vi ska jaga klövvilt och det är konkret så handlar det om hjortar, vildsvin, rådjur. Vad är oddsen på att vi får en liten rackare idag? Det heter inte så, en liten rackare. Ja, vi brukar skjuta runt 20. Så. Ja. 20? Ja, det är inte... Jag tänkte att det var glada nu om vi fick en. 20? Ja, det... Men man brukar säga att jakten är krigets kusin. Va? Så man får vara väldigt noga med säkerheten så att det inte händer någon skit. Mm. Vad ni än gör, ge mig inte en bössa. Nej, det har ingen haft en tanke på er. Det kan vara helt lös. Ja, nu börjar jag dra ihop sig. Jag måste sätta på mig så. Se snart. Och medan GV bytte om så tog jag chansen att se mig omkring lite i huset. Det är så här Leif GV Persson bor. Här kanske GV sitter ibland. Otroligt skön soffa. Kolla! Och där ser man ändå små gottesaker. Åh, gud! Vilken dålig start hade det blivit om jag välte hans glasbord. Här kan han sitta. Här kan han sitta. Vad skönt han har det här. Sudoku. Leif GV Perssons sudoku. Det här måste vara en av Sveriges mest begåvade människor som löser sudoku. Så jag har höga krav. Nej, han har inte börjat än. Ja, de lätta i början. Han börjar bakifrån. Det här är ju svåra sudoku. Det finns också något otroligt fint i att han gör en liten bock när han är klar. Men du GV, jag tänkte vi kunde klämma in en liten fika här mellan allt. Ja, verkligen. Det tar jag gärna. Jag kokar det här själv i morse. Jag hoppas att det... Vad är starkt då? men en sak som jag ändå har tänkt på. Mm. Alltså du är ju på något sätt har blivit en sån auktoritet i landet. Och jag har ibland undrat hur förhåller sig Leif själv till det där? Att vara där? Det beror ju på att jag har en goda smaken att bara uttala mig om sånt som jag förstår mig på. Mm. Anta att jag uttalar mig om vikten av att banta exempelvis. Då skulle jag ju ganska snabbt förlora min trovärdighet. Det räcker med att titta på. En grej jag tänkte på i morse var att alla vet ju vem du är och vad du kan, men det känns som att det finns några saker man absolut inte vet om dig. Alltså på riktigt så är jag så började jag tänka, undrar vilken Leif GV Perssons favoritfrukt det är? Ja, det är inte banan. Inte? Nej, jag är inte banan, nej. Nej? Jag tycker inte det smakar något. Det är obegripligt. Men banan är ju fantastiskt. Det är så smidigt. Nej, jag tycker inte om banan. Jag tycker det är ointressant. Säg någonting i hela världen som påminner om banan. Den är ju helt unik. Det är skönt att det inte finns så mycket som påminner om banan. Okej, fråga nummer två som jag av någon anledning bara vill veta av dig. Mm. Är det så att du är som älskar att dra liksom fräckisar och vitsar? Nej, jag har svårt för fräckisar. Men okej, ordvitsar är ju roliga va? Det är okej. Det kan vara helt okej. Vad gör tandläkaren på lunchen?
Ursäkta. Vad gör tandläkaren på lunchen? Ja, det är en på gång. Nu är det något på gång. Ja, jag har ingen aning om vad tandläkaren gör. Äter lunch kanske? Käkar? Ja. Världens slarvigaste fågel, havsörn. Havsörn. Havsar. Den är slarvig. Den är bra. I vilken stad kör bilarna fortast? Jag är inte ens huset. Nu vill jag att du håller dig från att skratta. Ja. Gasa. Okej. Okay. Ja, den var ju sådär. Men du, nu tänker jag att du och jag går vidare den här dagen. Ja, visst. Dricker upp sista kaffet. Det lär vara kallt nu, va? Nej, det är inget bra. Gillar du kallt kaffe? Ja. Yeah. Då går vi. Jo, jag börjar med att alla är hjärtligt välkomna hit. Ja. Och vi ska försöka göra dagen på bästa vis. Och vi ska ha trevligt, det är viktigt. Det är också slående vilken bondes GV har. Schnitzla. Vad vi får skjuta. Ja. Fina skovlar. Ja, ta några som är bra. Då ska ni ha en trevlig dag, pojkar. Och vi räknar med att vara tillbaka för lunch klockan 12. Idag så ska vi jaga klövvilt, vildsvin, rådjur, hjortar, älgar. Man ställer runt ett område och sen så sätter man ut skyttar. Och de sitter i torn. Och sedan så går man in med hundar och folk i det här området och så trycker man ut viltet. Så, nu laddar du vapnet då. Ja, precis. Är det GV? Eller en hund? Det var en hund. Okej. Det är första gången jag har en fördel av min hårfärg nu när jag glömde mössan. Precis. Liksom, äntligen. Nu är det bara att vänta. Ja. Det här kommer bli riktigt dålig tv om vi inte klipper. Ja. Det känns som att det är något på gång just nu. Hej! Det är Julia Mauri här i betalt samarbete med Coca-Cola. Jag vill bara påminna er om att julafton går av stapeln den 24 december i år. Och idag så är det den 12 december. Då undrar man vad som gömmer sig bakom julkalendern. Bengt-Olof. God jul, Mauri. Nu ska vi äta lite julbord, men först lite julstämning. Riktig julstämning. Ja. Vi kan inte ha det bättre. Tänk att du har blivit så bra polare. Ja. Skål på dig. Skål på dig. Det smakar bra. Riktigt bra. Mm. Nu är det jul. Nu är det jul. Du älskar rödbetssallad. Du gör det. Mm. Men du tycker inte om sillsallad, tror jag. Men det har du rätt i. Det har du aldrig provat. Nej. Hur visste du det? Ja, det är klart jag såg. Är det så uppenbart? Skål på dig. Skål på dig, Coca-Cola. God jul. God jul. Och tack, Coca-Cola. Tack, Coca-Cola. Var det jag som skulle säga, men... Mm, säg det då. Men jag... framför oss. Ja. Jag lyckades ju se en dovspett som Erik, min partner, missade. Jag var lite mall över det, men han sa att det kommer inte imponera på Leif. Ja, det var roligt att du såg den i alla fall. Vad snusar du för någonting? Nej, det är vanlig grovportion. Kan man smaka en? Ja, visst. Du kan få en pillen. Det kan du... Är det så? Ja, du svimmar inte av sådär. Men... Nej, det ska jag nog kunna klara. Ja. Det är svung i de här. Wow. De säger hej i alla fall. Ja, det är pigga upp. Det är som en renan väl på morgonen när man vaknar. Ska vi ha genomgång? Det tycker jag. Ja. Ja, men då gör vi så att då börjar vi. Ja. Rapportera. Ja, ska du ta det då?
Ja, jag lyckades skymta en dovspets och Erik var ju direkt upp med vapnet och liksom sugen. Men då tog han dem lite så på axeln och sa att de där får vi inte skjuta, viskade jag. Och då tog han ner vapnet igen. Så en liten applåd, eller liksom bra insats av mig. Ja, bra jobbat. Ja. Tackar vi. Ja, men nu får man ju sig skjuta dem. Va? Nu har vi fått en ny jaktpartner här. Viggo. Ja, just det. De bytte ut dig mot Erik. Är du bättre eller? Betydligt bättre. Om det är så att jag kommer uppleva som frånvarande så är det för att GV gav mig en snus. Ja. Och den brinner ju satan. Herregud. Bra. Känslan av frihet plötsligt. Efter GVs monstersnus. Okej, nu Viggo. Så ska vi bara stå och vänta här. Ja. I en timme drygt. Ja, ungefär. Ja. På att det kommer lite djur. Ja. Jag hejar ju på djuren, men jag hejar också på dig, så jag vet inte var jag står här. Ja. Nej, men om vi står här och snackar så kommer djuren klara sig ganska bra, tror jag. Okej, så vi ska hålla käften? Ja, igen. Ja. Okej, men då håller jag käften. Förlåt, Viggo. Jag får ofta frågor varför jag jagar. Och det finns många skäl till att jag gör det. Men det är skönt att komma ut i skogen, det är lugnt, det är tyst, det finns gott om tid att tänka. Fast egentligen så handlar det om något annat. Någon har sagt att det bor en våldets gud i varje vapen. Och när ditt finger sluter sig runt avtryckaren så är det döden som du släpper lös. Och i det ögonblicket händer något med dig. En absolut närvaro. Samtidigt som du står i sidan av dig själv. I varje riktig jägares själ så brinner en låga med ett isande vitt sken. Och i dödens ögonblick vrids den lågan upp och du kan se dig själv. Okej, nu sköts Viggo just ett rådjur här framme någonstans. Ja. Och du var först där och kollade nu. Ja. Och nu får vi gå fram. Ja. Där är det. Hur känns det? Ja, jag tycker inte det känns... Tycker du det är något hemskt med det här? Som att säga, jag tycker inte att det är hemskt, men jag är medveten om liksom att ett djur har dött. Ja, och jag är så jävla hycklare. Jag äter ju kött. Mm. Det här är mycket bättre än att bara gå och äta gris. Liksom. Men det är svårt att komma ifrån den där känslan av att det är så himla fin. Och jag har varit någon som har suttit och tänkt och varit glad och ledsen ibland. Mm. Och nyss levde det. Och nyss levde den. Bara för några minuter sedan. Mm. Åh, stackars dig. Sen så åkte jag tillbaka hem till GV och åt lunch med hans jaktlag. Och när eftermiddagen övergick mot kväll begav jag och Leif oss in mot Stockholm. Det var dags för middag plus den stora överraskningen som jag förberett åt GV. Nu, GV, är det dags för middag. Ja. Och idag ska vi få besöka en av Sveriges bästa krögare. Tja. Ja, det är lite vildsvin som ska malas ner. Det är hemmaskjutet. Och då är tanken då alltså att du ska göra en hamburgare på det här? Absolut. Ni slår ner där borta. Det är dukat här. Så fixar jag ett par burgare. Mm. Jag kanske smiter in i köket sen och bara kollar lite hur det går till. Självklart. Så jävla kul att ni är här. Jag kan ju tänka mig att ni sitter här hela kvällen, så jag häller upp hela den här. Ja, gör så. Alltså, det här ska vi nog klara av. Det är inget fel på den. Det är inget fel alls faktiskt. Nej. Då är det slutligen dags för middag. Och sen har jag fixat en liten överraskning till dig. Okej. Okay. Jag har suttit och förberett ganska länge på det här. Ja. Det vore väldigt synd om det inte blev bra. Okej. Okay. Men du, nu är jag lite nyfiken på hur Johan ska göra den här vildsvinsburgaren. Mm. Så jag tänkte bara kila ut i köket och kolla hur det går för honom. Ja. Orkar du vänta på mig? Ja, det är klart. Jag har ju sällskap. Hej Schweiz. Hej. Hallå där. Tja, läget? Jag har börjat steka lite vildsvinsburgare här till dig. Det är varmt. Det är ungefär 90 gram i det här. Salt, peppar. Salt, peppar. Och så flippar vi den och så på med ost där. Direkt? Yes. Här, så här bara. Oj, det där var ju halvdant. Nej men, så stressad. Det är ju GV som ska käka det här sen. Är du stressad? Är du mer stressad än jag? Kanske. Det här är klart. Är det klart redan? Över 70 ska det vara. Oj! Och sen så dundrar vi rödlök, barbecue och lingon, pickles som vanligt. Och sen lite rostad lök för crunchet. Bam.
fan. Ja. Förlåt att jag slog det. Det är lugnt. Nu är det dags för lite vildsvinsburgare, du. Ja, det ska bli trevligt. Nu kommer burgarna. Burgarna. Hoppas att det smakar mina här. Vad bra. Det smakar vilt. Mm, plus att den är saftig. Faktum är att man skulle kunna säga att vi har det ganska bra just nu. Det finns de som har det sämre. Ja. Finns det något du inte gillar att äta? Förutom bananer som du har sånt skeptiskt förhållande till. Ja, bananer har jag aldrig förstått mig på. Såg jag inte bananer igen, det blir för personligt för mig. Okej, okay. Jag vet nog inte bo banan. Nej men, Johan! Har du en banan? Banan? Ja. Du har banan? Ja. Nu, GV, ska jag försöka förklara bananens storhet för dig. Okej, en lätt skala. På norska heter banan typ fuffus eller något där. Heter det? Ja, må deras han fuffus. Eller banan. Nej, men titta! Vi har faktiskt bara en banan. Jag tryckte nämligen två själv förut. Och varför tryckte du två bananer själv? För att det är en utmärkt frukt. Det är nog min favoritfrukt. Titta! Ja, jag hör vad ni säger. Ni är där bakom ljusen. Nu är det två mot en här, Leif. Ja, jag hör det, men det påverkar mig inte det minsta. Okej, GV, nu är det dags för dig att vända dig. Mm. Skål på dig. Ja. Mm. Nej. Nej, men... Men lite fadden. Nej, men... Det smakar tjockt redan i munnen. Mango, ananas, whatever, va? Det smakar godare helt. Jag undrar vad tittarna tycker. Alltså, vilken sida tror du att de står på? Det äts ju åtskilliga bananer, så jag kan tänka mig att du kommer ha många följare i det så kallade bananspåret. Jag tänker att ni tittare får kommentera här nedanför vilken sida ni står på i bananspåret. Ja, ja. Vad är det där nu då? Det här är nog stans fulaste dessert. Mm. Men gud. Mm. Väldigt kladdig. Och väldigt god. Nu får vi stänker också. Stänker. Oh, trevlig ju. Jag tror snart är du på väg innan min överraskning som jag förberett åt dig. Mm. Ja, vi får se hur väl du lyckas med det. Ja. Det kommer strax att visas. Alltså, jag är darrig. Men då välkomnar vi in en av Sveriges absolut skickligaste operasångare. Aha. Hanna Hussar. Okay. Hanna är superstjärna på Kungliga Operan och GV. Ja, han älskar opera. Hanna, jag tänker att scenen är din. Nu är det dags att kröna min dam eller Leif GV Persson. Okej, nu kommer jag. Vad känner du? Ja, det är klart att påtagligt blir det. Det blir det? Ja. Varför känner du så? Ja, det är inte så konstigt. Det är svårt att värja sig mot uppskattning. Nej, och den förtjänar det. Ja, du säger det. Ja, det tycker jag i alla fall. Ja, okej.
Skål. Skål för dig. Skål för en underbar dag. Tack så mycket. Ja, visst är han mäktig ändå, vår allas far. Nu när vi ändå har så bombastisk musik i bakgrunden, tänk att vi avslutar det här klippet med några bilder på det vackraste jag vet. En leende Leif G.V. Persson. Nej, men... Men lite fadden. Nej, men... Nej, jag vet inte om inte bor banan.